Vad händer? Jag hoppas att alla ni där ute mår bra. Jag filmar en liten videoblogg till er då jag ska köra stand-up på två olika ställen idag. Kommer ni ihåg att jag skulle göra det sist? Jag failade. För att jag körde i det första stället, sen skulle jag vidare till det andra. Men då hade de hunnit bli färdiga med kvällen. Jag var helt enkelt sen. Sitter här och filmar utan t-shirt, jag ska gå och klippa mig snart. Har försökt redigera en video, det går inte så bra. Jag sitter och gör annat istället för jag har stött på en massa problem. Men hur som helst, det är säsongsavslutning på Power Comedy Club ikväll. Så därför tror jag att jag kommer hinna i tid dit ikväll. De kommer pågå till länge. Det kommer vara massa komiker som vill vara där och vara med i deras säsongsavslutning nu inför sommaren. Sen kommer det nog vara ganska många i publiken också som är nyfikna och vill gå och titta på nu innan de tar en paus. Innan Power kommer jag köra i Big Ben. Så det är de två ställena jag ska köra på ikväll. Och så filmar jag er nu hårig som jag är. Så snart kommer ni se mig nyklippt, helt fräsch och fantastisk. Så jag har gjort mig redo, jag har klippt mig, jag har rakat mig, ser fresh ut. Och redo att gå, nu har jag till och med en t-shirt på mig. Så vi ska börja med att gå till Big Ben, tydligen ska jag köra på engelska där. Wow, det lär vara lämpligt för att jag ska till Turkiet om en vecka. Och jag ska köra stand-up där också, då blir det ju självklart engelska. Så det här kan vara en liten rolig uppvärmning, så vi får se hur det går. Så, är ni redo? För jag är redo, let's go! Bam! Fett sliskigt. Nu är vi framför Big Ben och vi ska gå ner nu. Ni ska följa med och se hur stämningen är när man först kommer in och när man går ner. Kan vara bra, kan vara fett knivig stämning. Då menar jag att det är lite stelt, va? Lite stelt sådär. Då är det upp till komikern att fixa det. Välkomna, välkomna. Oh, mycket folk. Jag ska köra på engelska idag. Wow. Är det bra här? Do we have three though? Really like specific looks. It's like a white shirt or like really shirts. What's your name? Jesper. That's a douche name. Att gå upp efter en komiker som gör det bra kan vara lite utmanande. Men det gör att man måste steppa upp för utmaningen och inte falla, förstår ni vad jag menar? Går jag upp efter, då fucking ska vi rocka det här stället. Man vet aldrig, men jag hoppas att jag gör det jävligt bra, trots att jag inte har engelska skämt. Fucking freestyler, vi får se hur det går. Du, fucking. What's up, Big Ben? Can I buy some? You sure? I'm from the förorten, so... Come, come. Wanna sit here? Come, bro. Why don't you sit on this fucking pallet, dude? Ah, shit, man. So, you know, guys, I usually do jokes in Swedish. So I have jokes about skogsturken. No, man, I'm not a fuckboy. I'm like a svärmorsdröm. What the fuck, dude? Can't you see it in my mustache, bro? Can't you fucking see it on my mustache, bro? You guys have been awesome. Thank you. Det var fett stjärna. Grejen är, du har inte sett mig när jag är on top, förstår du? Bror, lyssna, jag fick köra på engelska. Jag har inga skämt på engelska. Jag har några som jag har dragit förut. Jag fick bara snacka skit helt enkelt. Men för att inte ha skämt och bara höfta och snacka skit med publiken och whatever, så tycker jag gjorde det ganska bra. Jämfört med hur det var när vi kom ner, så höll jag mig till god nivå liksom. Nu ska vi dock till ett annat ställe, där kör jag på svenska. För all mitt material är på svenska. Det är mycket enklare för mig att köra på svenska, förstår ni? Jag har skogsturken, jag har fucking tofan med ankorna, jag har alla de här skämten. Vi går vidare, jag är nöjd. Jag har 32 subscribers, bro! Bro, jag älskar er, alla 32. Jag suger av er. Ska jag suger lite av er? Det gör jag faktiskt inte. Nu går vi vidare, bam! Nu är vi nära Power Comedy Club. Ställe nummer 2. Så vi är utanför, vi är skitnära. Kommer ni ihåg hur svårt det har varit för mig att köra två gånger på en samma dag?
Nu ska vi äntligen få till det. Så nu vill jag att ni följer med och ser känslan när jag går här ute, går in genom dörren och ner för trapporna och känner stämningen. Ni fick lite av det på Big Ben. Ni fick se mig köra lite där också. Och vi gör om det. Vi gör om det. För det är det här att vara komiker. Alltså du gör intryck. Du får intryck och du måste höja, sänka, justera känslor och shit för publik och folkmassor. I den här klubben brukar oftast vara mer komiker än vanlig publik. Så vi går ner och kollar läget. Oh shit, det är kaos. Oh! Yo, how are you? Good. Oh, don't do that. No, you. That's oh, please. What you got just now. No, please. You know, I'm weak to that kind of shit, you know? Yeah. Säg hej till mina 32 subscribers. Oh. 32. Det är fan mer än vad jag trodde. Är det så? Ja, nice. Wow. Positivt. Positivt stolt. Överraskad. Ska du köra? Ja, jag tror det. Eller varför är jag annars här liksom? För att kolla på dig, eller? Mm-hmm. Nej, jag skojar. Du är grym. Tack. Man måste säga sånt när man har varit lite elak. Fuck you. Vi går ner och kollar. Oh, shit. Hej, ängel! Jag är typ sist. Det är videoblogg, bror. Kom, säg hej. Jag har 32 subscribers. Ha respekt. Kom in. Ha respekt. 32 subscribers. Ha respekt. Ja. Är det folk du känner? Eller har du köpt dem? Jag har inte sett deras ansikten. Respekt. Ja, 32 subscribers. Ser du? Äntligen. Sluta säga det. Jag är stolt. Tänk om du har 1 miljon om ett år. Jag köper dem. Nej, det är för att jag tror det. Ändå är det. Har du fler syskon? Nej. Du är den enda. Omöjligt. Varför? Du har inte den aura. Okej. Okay. Jag är inte den 36, 32. Ah, ja. Finns det? Videoblogs. Ja. En. Det här ska bli min andra. Filmar ni giggen också, eller? Ja. Kul. Ska jag filma ditt gig? Nej. Varför? Jag vill inte att folk ska veta att vi känner varandra. Så illa? Please don't go. Han sa att han skojar och är så glad. Bror, ej, jag ska klippa bort det där. Som ni såg, Power Comedy Club fick ett pris. Så det förtjänar ni. Hur kändes det? Det kändes jättebra. Jag blev så glad när jag läste alla namnen på alla komiker som hade samlat upp pengar och som uppskattar oss. Och jag är jätte glad. Såg att jag hade swishat 500 000? Ja, 500 000. Så du såg det? Ja, jag ska betala mina nästkommande räkningar för det. Det var... Sen bara från honom. Vad menar hon? Blattar hon inga pengar? Nej, hörru, vi byter glasögon. Jag vill ha dina briller. Du får ta mina. Ja, men de är jättesvettiga. Jo. Det är lugnt. Sweat, baby, sweat. Kommer du ihåg den låten? Ooh. Passar de mig? Alltså, du ser fett så viskig. Okej, vi gör så här. Du får säga en sak jag ska göra. Så ska jag säga en sak som du ska göra. Hur går du? Jag vill att du ska försöka slicka dig själv på bröstvårtan. Okej. Fett svårt. Vänta. Ta lilla Titi. Lilla Titi. Ta den, vrid upp. Jag gjorde mitt bästa. Okej, nu vill jag att du ska visa pattarna. Vilket awkward skratt du gjorde. Nej, men jag vill att du drar ner brillorna lite så här. Ja, lite så. Tittar in i kameran och så vinkar du så här. Och fett sensuellt. Ditt mest sensuella. Åh, oh, vad dålig! Var det där ditt mest sensuella? Oh, now we're talking. Hörru, jag har 32 följare. Så alla de kommer se. Hej mamma! Be henne följa, jättegärna. Absolut. Eller kanske blir hon sur om du gjorde ditt mest sensuella. Nej då, det är lugnt. Hon blir glad. Hon bara, that's what I taught my daughter. Min mamma tycker jag är sexy. Ooh, bra jobbat. Tjena, Monique.
Alltså så mikrofonkåt som jag är. Jag önskar jag hade den makten och bara nej, jag ska inte köra. Man har väntat till klockan, vad är det? 11:55 på natten. Från klockan 8 har jag varit här. 8:00 till 11:55. 4 timmar. Så bara kommer man upp på scen och bara smilar och går av. Fuck that shit, dude. Fuck that shit! Grejen är, jag ville ramla. Jag ville följa med palmen hela vägen. Men säger jag bara nej, fuck it. Jag bangade. Hur mår ni? Vad händer? Alltså... Ge mig några raggningstips då! Bro, skaffa hår. Det är snyggt. Raggningstips! Skaffa en frilla. Nej, jag skojar. Ja, tack för mig hörni! Power applåd! The fucking power! Jag älskar er! Korungar, allihop. Korungar. Kul era mammor. Håll i applåden för kvällens nästa komiker. Christer Svensson! Ja. Och så din andra avlägsna kusin också, som man får plöka om man vill. Som man får plocka? Plöka. Plöka? Ja. Ja, det får man. Han är öppen. Det är som här, drop in. Det är drop in. Det är drop in. Nej, nej, det är inte. Alltså, det är drop in. Du får alla fler. Mellan mig, vi går hela vissa tider. Stoppa in din t-shirt i byxorna. Jag ber. Ja, men alltså, det är ju ganska... Ja, men stoppa in byxorna i t-shirten och dra upp den så här, under pattarna. Åh, gud. Jag får inte upp den här. Så, så. Jag får ju så här... Fett bra. Fett, kör så där. Jag får ju så här. Det här kan man ta. Skitsamma. Jaha, du menar att jag så här anstränger mig? Ja, och sen när jag slappnar av, det är då du gör de här. Så du menar att jag ska se ut så där hela tiden? När du slappnar av, så bara... Du börjar flirta direkt, nej, man... du bara flirta. Ja, det är det du menar. Ja, det är faktiskt sant ändå. Ja, alltså. Kolla, där är ja, fan. Nej, du känner mig bra. Titta, ja, där, titta, här. Du har liksom, det är kuken ut. Den är på väg ut, den är inte helt ja, ute. Ja, den är nästan ute. Den är på väg ut. Man ser att det är spänt här. Det är bror, om man har en stor då, den är så. Nej, alltså, men ja, fast du har en liten, men den är ettrig. Så den håller den inte med. Ettrig. Den är liten, men ettrig. Den vill ut. Och den är spänd. Jag vill vara med! Jag vill vara med! Jag vill också! Det är den du ser där. Så du menar att min kuk är såhär, jag vill också! Jag vill också! Jag vill! Jag vill! Och jag bara, fuck you man! Ja, exakt som det är. Slappna av! Men du bajsar på mig. Släpp, släpp biceps! Slappna av! Grejen är om jag slappnar av, då öppnas min anal upp och det bara rinner ut. Jag måste spänna mig. Samma med massa... Det är riktiga människor. Som finns på riktigt. Unsubscribe! Unsubscribe! Har du sett att det står Baz upp? Det känns som din kli, alltså att du kan skämta om att det står Baz. Nas. Nej, det står Baz. Nej, Nas. Du, vad sa du? Jävla invandrare, du kan inte läsa. Full-blown dyslexi. Det står Baz, mamma. Det står Baz. Ja, det är Baz. Det är 2S. Det är 2S. Jag ska härma Alice farbror nu. Jag måste bli du en jävla trött på det här, Rebe! Jag är en jävla trött på det här, Rebe! Filma. Ni förstör min kanal. Jag hörde att du strular med Viktor Engberg, är det sant eller? Ja, det är sant. Vill du strula med mig? Ska vi strula eller? Vill du? Jag bangar inte. Jag bangar. Sitter här och vet snackar. Han bara snackar! Hörru, vad skulle ditt ex, eller din ex, jag menar din flickvän, tycka om att du strular med män här och var? Kommer Malin snart och hämtar oss? Nej, gör hon inte. Hörru, Bränning. Filma Bränning inget tag. Kolla fan. Ali, hur länge har du kört stand-up? 1,5-2 år. 1,5-2 år? 4 år. Nej, valla. Men du är bra. 1,5-2. Själv? Du är grym. Tack, det är samma grym. Ja, han är grym. Nu vill jag strula med dig istället. Nej, men jag sa att jag vill strula. Jag sa att jag vill strula, men du vill inte. För du är fegis. Nej, men pussa mig då. Pussa mig då. Gör det. Jag blundar. Nej, du ska titta. Men titta mig i ögonen. Nej, jag kan blunda. Okej, kom då. Spänn armen och pussa mig då.
Hör du den här jäveln? Det är mycket snack och lite verkstad här, va? Framförallt den jävla frisyr på den här jäveln. Ah, han har fett slibb i läpparna. Nu har jag förmodligen någon slags sjukdom. Och hej och välkommen till Herpes-podden. Det var en weak puss alltså. Det var en weak puss. Han vill ha mer. Men den gills. Men vad gjorde du och Viktor? Strulan igen? Ja, jag körde tungan rakt ner i munnen. Alltså bror, varför kysser du män här och var överallt? För jag bryr mig inte. Alltså, jag hade en give a fuck. Ja, det är så illa. Ah, nej, det är inte illa. Det är så pass... Skulle du kunna liksom ta den i röven och bara, I don't give a fuck? Nej, men det är ju ont. This side. Come closer, Ryan. Closer. Oh, that's how I like it. That's just how I like it. Shit, so for how long are you gonna have a break now? 2 months. 2 months? When are you back? September. I fucking look forward until September, man. It'll be dope. It will be really dope. You too, guys. Yes. Thank you for this fucking period and thank you for everything. Thank you for the home. Period. Yeah. Name of your sex tape. Boom.